Hej, klockan 16.50, söndagen den 15 september 2024. Nu är vi Hägernäs station. Och bilen står på den sidan här. När jag gick hit, då gick jag över bommaren här en bit bort. Tänkte fortsätta rätt över, men det gick inte. Då kom bara till station, så jag fick upp för den här trappan och komma hit. Där borta man ser det röda ljuset där, för tågen där gick över. Nu kommer jag bara till station, så fick jag gå upp här. Sen gick jag till Rönninge by, så har jag gjort massa filmer där. Jo, jag berättade på en av filmen att Disney-filmen var 60 teckningar på en enda sekund. Och gamla TV var 50 hertz. Man har ju 50 hertz i elen nu för tiden också. Och nu finns ju 100 hertz TV. Så jag vet inte hur det funkar. Det är 2 hertz, 2 blinkar på varje hertz då. Men gamla TV var ju alltid 50 hertz. Det är vanligt nu med. Det blir vanligt, tror jag. Och då sa att det kanske det är lite chans att de 60 passar precis att med de 50 hertz, så att det blir 50 bilder på en sekund. Utan det kanske bara blir 30. 35. Men det kan nog vara väldigt olika, tror jag. En sekund kanske är 25 och en sekund kanske är 50. Och nästa är 28 liksom. Det beror på hur de faller in i varandra. Ja, nu ska jag gå till bilen. Står här borta. Det var alltså första gången jag gick här. Här står om man vill cykla då. Eller man kan väl gå också. Hur långt det är till grejen. Det här som heter Täby centrum. Jag vet inte hur långt jag har hit riktigt, men det är runt 7-8 kilometer, 8 kanske. Kanske till och med nästan en mil, 9 kilometer. Ja, där någonstans. Runt 8 kilometer ska jag tro. 8-9 kanske. Ja, kabinen står rakt fram här. Jag vänder bussen tydligen. Det här är jättekul, det här heter trumma. Samma. Trumma, det är alltså inte bara det man kan spela på, utan trumma, det är mer en form, en rund grej. Här inne i vatten, det är också en trumma. Så trumma man spelar på, det är formen. I första hand som det är öppet. Ska jag tro i alla fall. Det här måste ju vara, höra till får se vad även jag kommer så här på sidan bort. Se inte vad står det. Hägernäs. Det här måste ju vara Hägernäs station. Så här är en bit där man ska gå någonstans. Men det går bra upp där också. Det är inte precis vid husen om man säger. Här är så bilen. Ser du? Ja. Ja, här är trappan där. Ser man. Står längst bort av de här bilarna svarta. Oj. Här var det trappigt. Nu går jag ner för trappan. Nej. Där han går. Där gick jag. När jag skulle gå. Jag tror det gick att gå rätt över. Men det gjorde det inte ut. Jag kom med tågpissar så jag fick stå och vänta. Fick gå den långa trappan. Sen filmade nyss. Trafikinformation. Stockholm östra. Hitsidan. Det är vänster. Tåg går i vänstertrafik. Så det stämmer. Eller visst det är, men. Åkersberga på andra sidan. Och här är kolonilotter. Ersättningsbuss för Rosasbanan. Här finns sådana, så är det väl där. Det har hållit på byggt här också på Roslagsbanan en del. Så har det varit ersättningsbussar. Kan ju vara annars också att det blir något fel.
Ja, där står bilen. Nytvättad sen i förrgår kväll. Tvättade. Och där ser man ju E18 går där uppe. Och jag var ungefär där borta som jag filmar nu. En kilometer bort ungefär. Runda slängar. Försöker tänka hur långt jag har hit. Runt 8 ska jag tro. 8-9 kilometer kanske. Där någonstans ska jag tro. Hej på dig. Jag undrar vad jag ger. Står bilen och väntar. Hej då.